kommer runt ett hörn så tycker han då att han ser en drake. Så han tar fram sitt svärd för att skydda sig själv och börjar då hugga i det här draken som egentligen är ett träd. Och det är så här att när detta trädets save möter luft så blir det blodrött. Så han tror att han haft ihjäl den här draken som nu ska vara ett träd. Och det insåg han sen. Så därför den här fick namnet Drakblodsträdet. Det äldsta blakblodsträdet finns på Ico de los Vinos i Teneriffa. Det här är egentligen inte ett träd utan det är en planta. En av världens största plantor, så man kan då inte se hur gammal det här är eftersom man inte kan se dessa ringar i trädet på årsringarna. Så alla säger olika åldrar. Man tror att det är mellan 500 till 3000 år gammalt. Även den här har en liten historia bakom sig, och det var en Guanche-prinsessa som blev jagad utan spanska soldater. Hon ser då det här trädet och börjar springa mot det. Hon klättrar upp och gömmer sig i trädets krona. Soldaterna kommer efter och börjar skjuta med pil och båge mot trädet. Och som vi nu vet så blir det här trädet save rött när det möter luft. Så de trodde att de var ihjäl den här prinsessan. Men egentligen så satt hon i tryggt förvar uppe i trädets krona. Кто-то решил построить в таком необычном красивом месте. А теперь понятно, зачем эти дырки, это вон оказывается. Там вода стекает. То ли вода, то ли что-то там протекает, проходит. Там тоже, видите? Så gå igenom den här lilla byn så alla kommer ha chans att ta kort på det. Detta är då La Gomeras minsta distrikt. Här kan man hitta mest bevarad arkitektur. Och det är även väldigt bevarat ifrån just turismen. Bevarad arkitektur, det är mycket tegelmosaik och även mycket stenar som man sätter in i olika mönster i husväggar och i murar till exempel. Sen är det även så att här har man inte de reglerna att man måste ansöka om tillstånd för att måla sitt hus i en speciell färg, som man just gör i vissa delar i Norden. Så här kan man då finna väldigt färgglada hus.
Och det är ju runt om på alla öarna. Такой городочек маленький. 2000 человек. Вон там, видите, гора возвышается. Это самая высокая точка в Испании. Насколько я понимаю, если я правильно все понял. Это на острове Тенерифе, где мы сейчас живем. Я думаю, что на днях мы туда тоже съездим. Смотрим, что там. Если получится. Ну, этот остров Ля-Гомера оказался очень красивым, конечно. Rakt framför oss nu på stenmuren så kan man se lila blommor. Detta är Bougainville. Det var en fransman vid namn Antoine Bougainville som fann dessa och började plantera runt om på Kanarieöarna. Han hittade dem i Amazonas. Tyckte de var så vackra. Så här planterade han runt om. Det är en klätterväxt som kan bli 5-15 meter lång. Även dessa har väldigt mycket små taggar på sig, så man ska inte plocka dem själv. Snart här till höger kan ni se ett alternativ på väldigt typisk kanarisk arkitektur. Det är den här typiska kanariska arkitekturen. Tegelmosaik och mycket stenar i olika mönster. Snart här till vänster igen. Så kan vi se att två på träd står mitt i gatan. Detta är eukalyptusträden. Man säger att de växer runt sin egen axel. För den tappar all sin bark. Den växer runt sin egen axel 7 gånger under sin livstid. Spanjorerna har gett den två smeknamn. Den ena är stripteaseträdet. Just för att den tappar all sin bark. Och den andra turistträdet. Det är just för att den skrapar ner så mycket. Так, снова вверх взбираемся, кстати, я заметил. Когда мы едем. Ja, det var det. Jag vet inte. Jag är helt, helt fel. Nu har ni jättefin utsikt över Teneriffa och Teide. Интересно, они вот эти вот построили так. Понятно, почему это так построено. То ли это огороды там у них находятся, то ли какие-то площадки такие специальные. И океан очень красивый. Мой любимый океан. Här nere vid bergsväggen så kan ni se fyra stenpelare stå i vattnet. Detta är då den gamla hamnen. Man hade den just här för att det är väldigt nära till bananplantagen. Eftersom det var den största inkomsten just då. Men sen tog man ju bort den för man byggde den nya i San Sebastian. Och den blev mycket större och bättre. Sen är det ju även så att här är det väldigt bergigt och väldigt vågigt. Så det var svårt för båten att komma in ordentligt. Ja, och det är красота. Потом сверху какие-то посадки, что-то посажено. Här på den här parkeringen kommer vi stanna i 5 minuter så får ni ett litet fotostopp. Sen åker vi då vidare mot Los Telares. Делает маленькую паузу. Виды. Не, Испания это, конечно, класс. Такая здесь красота, такая красота. Так, это закрыто у нас почему-то. Ну ладно, это нам не обязательно.
Необыкновеннейшая просто красота тут. Знаю, они здесь, которые живут ко всему этому, наверное, уже привыкли, и для них это ничего в этом такого нет, но реально. Здесь, видите, они такие накрывают сеткой эти горы, не только здесь, но и там по всему параметру, вон там тоже периметру, чтобы эти обвал, не обвал, а вот эти камни, когда сверху падают. Ой-ой-ой. Друзья, пока буду выключаться. Вот такая вот Испания. Смотрите Анзор ТВ. Двигаемся в Голливуд, солнечную Калифорнию.